ditt filering, varför filmar du inte? Hej Petter. Kör då. Jag skiter väl fan i vad du kör. Hej allihopa, vi har en debatt om varför Petter är dum i huvudet och varför han är kast på cykla. Här kommer han! Men! Som ni ser så är han värdelös och han kan inte göra någonting själv ens. Han är fejf. Han är fejf. Ah!